Välkomna till Hockeyfeber, programmet där vi tuggar en massa hockey och det har äntligen dragit ihop sig. Grundserien i NHL är över och det är dags för slutspelet. Och med mig här sitter jag med Anton Blixt och Per Andersson i vanlig ordning för att diskutera lite hockey. Och ja, vad säger ni grabbar? Slutspelet är äntligen. Äntligen. Ja, som vi har längtat och vi har pratat mycket om det här slutspelet och nu är det äntligen dags. Och det, man får ju säga att det känns ju väldigt skönt efter att ha haft en grundserie på 82 omgångar och inte massa corona som har förstört som de tidigare säsongerna. Så att, det är med god känsla man går in i slutspel, eller vad tycker ni? Absolut, det tycker jag. Vilka matchserier. Det är ett getingbo på många håll. Nej, men det är så, jag vet inte hur jag får någon sömn eller? Alltså man vet ju hur det blir. Liksom. Det kommer, de här ringarna under ögonen man redan har kommer ju bara bli djupare och djupare. Och sen där omgången i juni, då får man börja sova igen. Liksom. Ja, vi sa det på skoj, jag och Andreas sist vi träffade, så gick vi och pratade med Nell och sa att det är konstigt för man sover så mycket bättre när säsongen är igång. Då sover man som ett barn. Ja, men vet man har en spelmatta under natten och så måste man ju säga, fan gick det i natt? Liksom, börja bara bläddra av sig. Så att, nej, det är ju, det ska bli så otroligt kul med slutspel och som ni säger, vilka matchserier vi har att se fram emot också. Men grundserien då, om vi går in här i slutspel, är det något lag ni känner att ni saknar som ni hade velat ha med eller trodde ni skulle få ha med i slutspelet? Ja, ville och ville, men vi måste ändå nämna att ett lag som rekades till, var det 32 gånger i fjol? Tog sig nästan hela vägen, saknas ju i år. Alltså är det inte rätt sjukt att de har väl dyraste payrollen, va, i hela NHL tror jag. Vi pratade om Montreal Canadiens. Nu vill jag verkligen poängtera att jag inte rekat dem i år att gå till slutspel och ta sig vidare därifrån. Men nej, de fick en tuff säsong kan man minst sagt säga. Och jag trodde väl att vi kanske skulle få se att Vegas Golden Knights är också i slutspelet. Ja, absolut. Ja, man trodde ju, men det är inte så att man saknar dem precis. Jag saknar väl talangen på isen, men jag saknar inte organisationen, så kan man väl. Nej. Det är jättefin trupp är det. Ja, det är. Men skadeläget under säsongen har ju varit ganska tufft för dem. Många nyckelspelare borta om vartannat. Och det blir märkbart över 82 matcher. Ja, Jack Eichel kom in. Man kom in rätt sent också. Det var Pacioretty, det var Stone borta länge. Så att, ja, det påverkade säsongen. Och de var ju faktiskt en av de stora förhandsfavoriterna tillsammans med Colorado. Men nu, ja, det är de inte. Samtidigt, så som de behandlar sina spelare när Fleury försvann och alltså, jag vet inte. Det är inte direkt så att jag tycker om att det var nästan värda en flopp, så de kanske kan byta ut lite organisationen och bygga vidare, för de har inte betett sig direkt rumsrent tycker jag inte. Nej. Ja, det är inte på isen förändringen att behöva ske där. Nej. Inte kring. Kanske lite men, i vägarna. Men ja. Du rekar ju faktiskt ett annat skrällag i år som faktiskt har gått till slutspel. Ja, vi har ju pratat gott om ett par av de här lagen som är här, men jag antar att du syftar på Minnesota då som har tagit sig till slutspel. Det var väl ingen chock kanske att de tog sig till slutspel, men uppgiften som väntar är ju tuff. Alltså vägen till en final är, den känns väldigt lång när man tittar på det här slutspelet. Jag ser att det först är St. Louis Blues. Och sen är det ju sannolikt, får man väl anta då, Colorado som man kommer springa in i här igen. Ja. Åttondelsfinal och sen blir det bara värre. Ja, det är frågan om det blir värre efter det. Jag tror inte att det blir det. Alltså vägen dit kan i teorin kanske bli Blues, Colorado, Calgary och sen vem vet vad man får i final. Alltså, Tampa, Toronto, Florida, alltså, det är klart. Boston, det finns många gäng där också. Jag rekar dem till 28 gånger pengarna, så jag hoppas ju att de tar sig hela vägen, men det är klart att de har en väg att vandra, så är det. Men, de har ju ändå imponerat och överraskat, så kan man ju säga. Ja, det har de absolut. Så du var ju rätt på den biten i alla fall. Sen har vi ju faktiskt Los Angeles Kings här också som vi pratade ganska gott om dem redan i oktober. Att det skulle kunna vara en lite potentiell dark horse som tar sig vidare till ett slutspel i alla fall. Och det får man väl anse vara lyckat för deras organisation att ta sig hela vägen hit. Sen, det tycker jag absolut. Han kommer i vägen till en potentiell final, bara kanske lite för lång och lite för tuff. Men det finns väl några lag här som vi får se hur de kommer stå sig och... Men summa summarum, alltså, det är tuffa matcher. Det finns inga enkla matcher här alltså, när man börjar kolla på matcherna. Jag måste ju värt att nämna också att tycker Kings är ännu mer imponerande med tanke på det skadeläge de hade under vårkanten här. Med 3-4 ordinarie backar borta. Ja, jag menade. Mike Anderson var ju borta länge där. Så att,
tufft. Ja, Drew Doughty och... ja, ni vet hur jag gillar Mark Andrews, så jag lyfter honom alla tillfällen jag får. Jajamän. Men vad säger ni? Ska vi kanske hugga in på första matchen? Och jag tänkte att vi ska börja med Western Conference då. Den vänstra sidan av slutspelsträdet och första matchen där. Colorado mot Nashville. Vi kör. Dyker rätt in. Ska göra det. Byta lite. Så, där har vi den. Och jag har gjort en liten hemmagjord slide där så att ni får inte skratta ut den för mycket. Men det är lite basic stats i alla fall, så vi har någonting att titta på. Och i ligan, eller grundserien då, så 119 poäng för Colorado mot 97 för Nashville. Och det vi måste nämna här är väl att Nashville hade ju faktiskt inte behövt att spela den här första rundan mot Colorado. Om man bara hade hållit den här 4-0-ledningen mot Arizona i sista grundseriematchen. Vad händer liksom? Ja, det var ju mitt fel. Ja, det är klart. Hade du spelat dem? Nu har du spelat med att linksa in dem. Ja, men jag skickade ju lappen till dig. Jag hade ju bara Nashville kvar där. Så det var ju lite tokigt. Men ja, nej, men de gjorde ju två sådana här tokvandringar Arizona på slutet där. Så ja. Att, Nej, verkligen. Jag vill poängtera här. Jag har ju skrivit någonting längst ner i rutan som heter vinstchansprocent. Och den utgår ju lite från den här berömda modellen som vi har diskuterat lite i streams under hösten och våren och så här. Och det är lite en egokomposerad grej som räknar ut odds och så där. Men det är ju inget, vad ska man säga, det är ingen fakta liksom, utan det är bara snarare ett litet verktyg för att få lite assistans och ha någonting att utgå ifrån. Sen hur det skiljer sig mot hur spelbolagen har och så, det kan skilja sig lite ibland och ibland är det rätt så likvärdigt då. Men någonting att utgå ifrån i alla fall. Värt att tillägga också att när vi pratar om modellen så är det alltså ett verktyg och inte pär. Exakt. Mycket, mycket väl värt att nämna. Och det kommer senast i några av de senare matcherna vi går igenom att modellen sticker ut på ett par lag kanske lite för mycket. Men vi kommer till det. Och första matchen i alla fall, Colorado-Nashville, det är nästan 90% här bedömer modellen. Och spelbolagen håller väl med dig där i krokarna som de är värderade till. Ja, rent spontant känns det rimligt. Det är vassare spetsar, det är bredare trupp. Jag tycker de är bättre över hela isen, kort och gott. Ja. Jag tar fram Colorados roster här och det är ju gubbar av dignitet. Jag menar målvaktssidan, även Darcy Kuemper är ju fantastiskt liksom, stabil målvakt. Och backsidan med Makar och Devon Taves och så vidare. Liksom. Och sen har vi har några gubbar där i forwardgruppen som är skapliga också. Ja, kan man säga det. Framförallt är det väl första linan där med Rantanen och McKinnon framförallt. Ja. Jag tycker även Kadri har gjort en dundersäsong för dem. Ja, det har ju varit fantastiskt den här säsongen. Och då har han spelat second liner där liksom stora delar av säsongen. Även om powerplay har det inte varit något fel på där heller. Men de är ju liksom de stora favoriterna inför slutspelet. Och för att vinna Stanley Cup har ju burit det favoritskapet kanske ett par säsonger nu. Tror ni att det kommer bära hela vägen eller hur går känslorna? Det som oroar är väl lite det faktum att de har haft också ett ganska tufft skadeläge under grundserien. Det har varit McKinnon borta, Landeskog borta. Rantan har varit borta. Och det känns som att de måste ha intakt trupp för att kunna segla hela vägen. Ja, det finns ju inga lätta matcher som sagt som väntar. Och det är tufft att gå där alla matcher. Men de får ju kanske bland de enklast möjligaste inledningarna i alla fall får man väl säga. Med tanke på vad det kunde ha blivit. Första runda i alla fall. Ja, jag. Sen blir det ju värre successivt. Ja. Nej, det ska bli intressant att se om de... Alltså, vi har ju varit inne på det lite under säsongen att de har ju varit lite loja vissa matcher i grundserien där att de har inte gjort mer än vad de behöver och sen när de lägger in den där överväxeln så ser man ju hur bra de är. Ja. Mm. Vilket gör att många gånger så har de kanske slappat ihop lite när de har ledat med 3-1 kanske inför sista och så har de tappat till 3-3 och sen lägger de in överväxeln och så vinner de ändå. Men det ska bli kul att se nu när det verkligen gäller när de inte kan köra på halvfart utan de måste gå för fullt hur bra de egentligen är för att Nashville har ju ändå inbördesmöten leder de ju under säsongen så att ja, de har det lilla i alla fall som talar till deras favör. Ja, om man ska lyfta någonting så är det ju men det kanske inte blir riktigt så det kanske inte blir den där 4-0 4-1 matchserien som man... Jag kommer ändå ihåg, var det Nashville som, jag tror de sprang in i Carolina där förra slutspelet. Och då hade det var lite samma sak där då med Nashville också. Att de såg lite inför
slutspelet liksom lite tunna ut. De såg inte så... Det kändes som de kommer aldrig räcka till, men de gav Carolina en riktig fight där faktiskt, kommer jag ihåg. Så att man ska komma ihåg det också. Slutspel, det är en annan grej liksom. Det är inte grundserien längre. Man lägger i en växel till, och många av de här spelarna, de vet vad som krävs för att göra det. Och Nashville har, de har ju spets liksom. Ja. Framförallt av rutin också. Och sen är det ju, alltså, det är ju inga lag som är dåliga i slutspelet, så att sen är det som vi har sagt, Colorado spets är ju, sticker ut lite. Så att. Ja, det sticker lite grann sådär. Alltså, det är väl bara så att Colorado får anses vara de här jättefavoriterna, och det är svårt att hitta något spel här tycker jag som känns bra för. Ja. Maler Colorado på, då kan det här ta slut ganska fort tror jag. Ja. Det är inget riktigt värde åt något håll egentligen här. Nej. Utan Colorado ska göra jobbet. Jag kan stöka till det lite. Det är om Filip Forsberg, Matt Duchene och Josi har en bra dag på jobbet. Det är ju de som kan hitta på något offensivt. Men frågan är om inte de kommer bli lite för nedstängda också. Få svårt att komma igenom ganska solid Colorado-försvar och Darcy Camper där bak. Men ja, det är väl kanske de då som ska hitta på någonting och stjäla någon match i alla fall. Det är väl de... Kanske Saros står på huvudet. Ja, men det är en bra målvakt. De har en jäkligt fin första målvakt när det ska man inte ta ifrån dem. Och absolut att han skulle kunna stjäla kanske någon match då, om det var en riktigt bra dag på jobbet. Men... Ja, det blir nog bara för tufft, helt enkelt. Ja. Kollar vi vidare. Ja. Ja. Vi hoppar till nästa batalj, och det är Calgary mot Dallas. Och det är ju just Dallas som länge såg ut att få möta Colorado, men tack vare Nashvilles genomklappning där mot Arizona så fick de Calgary istället. Ja, det är frågan om det är så mycket bättre. Nej, jag tänkte säga det. Det är en ganska tuff match det här också. Absolut. Calgary har gjort en dundersäsong här. Ja. Jag hade lite frågetecken kring dem inför den här säsongen. Ja, det man kan säga om Calgary som jag tror vi pratade om även inför, det var väl just att de har ju bredden eller djupet i kedjorna för att göra det, men har de spetsen riktigt, men de har ju verkligen steppat upp Johnny Hockey och Chuck och grabbarna. Lindholm gör en jättesäsong. Ja, det är väl flera stycken. Hur många är de som är över 100 poäng där egentligen? Det är några stycken, va? Är det 3 stycken? Ska kolla. Ja, framförallt så har vi en Markström som verkligen blommat ut i en fullt god första målvakt. Han har hållit några nollor, va? Ja, mest nollor. Men jag vet att vi har ju pratat lite om det här Calgary inför, du och jag Per också, att det här kanske är ett lag som man får passa sig med. De smygit med lite grann. Jag menar, man har pratat om det som ett bra lag, men tycker kanske de har ute blivit lite i Stanley Cup-diskussionen. Men vägen de har till en eventuell final är inte kanske den tuffaste heller. De har Dallas här nu, som man ska ha respekt för Dallas, det ska man ju inte liksom ta ifrån Dallas. De vet ju också vad som krävs att gå långt och gjort det tidigare. Men Dallas här, då har man Edmonton eller Kings i nästa, och sen har man en semi mot Colorado, Minnesota, St. Louis kanske. Så att vägen dit är inte lätt, men det finns ju tuffare vägar för andra lag helt klart. Ja, bevisligen. Kollar vi lite mellan lagen så det mesta talar ju för Calgary. Det är bättre målskillnad, bättre powerplay, bättre boxplay. Modellen gillar de också, bolagen gillar de också. Det är väl, skulle jag vilja säga även här, att det kanske inte är något sånt där oddsmässigt som lockar jättemycket. Stora skillnaden är, alltså, att se för lagen i sig, det är också backsidan. Där vi hade mycket frågetecken kring Calgarys backuppsättning. Just den förra säsongen. Men de har verkligen presterat. Gjort jobbet. Fridat målet kring Markström där, och låtit honom få spela. Det briljanta spelar visat upp. Ja, det är väl just den defensiva skickligheten Calgarys backar visat upp som gör att det känns som att de skulle kunna gå hela vägen. För att offensiven klarar ju forwardgruppen uppenbarligen av att lösa på egen hand. Ja. Men Dallas då, om vi ska snacka lite om dem. Det är ju inte heller ett oävet lag, jag menar... Till att börja med, liksom. Det är Klingberg, Heiskanen på backposition bland annat. Det är Jamie Benn, kaptenen med Dallas. Han har tagit dem till en Stanley Cup-final förut. Du har Rope Sagan. Sagan. Alltså, det är många gubbar. Robertson är otroligt fin. Alltså, det är fantastiskt spelare. Så att, det finns talang, det finns rutin. Har inte de ett lag som skulle kunna skrälla lite där eventuellt? Jag kan absolut stöka till det för alla. Ja, jag tycker det. Just med tanke på att de bygger... Det är två lite olikt viktade lag här. Tycker Calgary är desto mer spetsigt. Med den där första linan med Johnny Hockey, Kachuk, Lindholm.
Medan Dallas är lite mer viktat mot ett breddbygge. Där man har två och en halv bra kedja som kan leverera. Ja, alltså jag har bara svårt att se Dallas plocka en seger på borta is mot Calgary och så samtidigt vinna alla hemmamatcher. Så det kan nog säkert bli en jämnare serie än vad man tror, men jag har svårt att se att Dallas ska skrälla faktiskt. Ja, nej, det är väl, kan väl hålla med att det känns som Calgary kommer få jobb gjort, men jag tror man ska vara försiktig med att räkna bort Dallas. Jag menar, vi har sett det tidigare slutspel, men när man knäppte Colorado på näsan i en otroligt jämn matchserie för något år sedan här och man gick till en Stanley Cup-final, jag kommer inte ihåg om det var tre år sedan bara senast. Och det var ju mycket av de här gubbarna som var med också. Så att, du har Radulov och Pavelski, alltså det finns spets, det finns bredd, det finns kompetens. Så att, det kommer nog bli en ganska tuff matchserie ändå och kräva mycket av Calgary för att ändå ta sig förbi Dallas, det tror jag. Ja, det kan nog bli en hel del overtime i den här matchserien, det tror jag. Ja, det blir tight, tätt. Mm. Inget speltips ni vill skicka med i den här matchserien? Inte än. Inte. Nej, inte än. Nej, vi håller på den då. Okej, ska vi ta oss till nästa batalj? Och det är ju den här man har gruvat sig länge för. Och det är ju alltså då Minnesota mot St. Louis. Mm. Och här ser vi vinstchansprocenten, som jag får väl nästan gå ner och, eller börja med att försvara den direkt. 71,6% är, det kan aldrig vara korrekt. det känns överkant. Det känns väldigt överkant. Jag har som sagt simulerat det 5000 gånger, men modellen älskar Minnesota och älskar inte St. Louis lika mycket. Och jag håller ju liksom inte med här. Jag tycker att det här kanske är 60-40 snarare. Ja. Spontant. Ja. Det man får säga är att det här kanske är den roligaste matchen, tycker jag. Som jag ser fram emot mest. För det lär bli målglatt och rolig hockey att titta på. För det här är två lag som, ja, de vet ju hur man gör mål i alla fall. Ja, det blir absolut höjdpunkten. I alla fall i Western Conference. Ja, tycker jag. Tveklöst. Och Per, du är ju ett St. Louis Blues-fan. Så hur är känslan att springa in i Minnesota i första rundan? Nej, vi är rädds ingen. Nej. Nej, alltså. Nej, så är det. Alltså kommer att i procenten och sånt här också. Ja. Ni är skapliga gubbar där i 5-4 alltså. Ja, riktigt bra special teams. Alltså, ja, nej, men jag, det, som sagt, jag, det är klart att det finns ju inga lätta lag i ett slutspel, så att men det är klart Minnesota som har varit så heta är väl kanske ett drömmotståndare ändå att få direkt, men nej, jag var lite sådär deppig kanske när det återstod 20 omgångar, för då var de ju riktigt under isen, St. Louis. Men de har spelat upp sig på slutet, så att det ska bli kul faktiskt. Alltså, någonstans så tror jag att det laget som vinner här tror jag har jävligt bra chans att utmana Colorado i nästa runda sen. Ja, alltså bägge de här lagen sätter sig på prov kan man ju lugnt sagt säga direkt och St. Louis ska man ha klart för sig också. Det är ett jäkla lag alltså de har. Man tittar liksom över både bredd och spets. Jag menar, din favorit är Anton Tarasenko. Han har varit skapligt het där på slutet. Och, ja, äntligen skadefri. Ja, men Robert Thomas, det får man ju också säga. En kille som, jag menar, vilka jäkla mackor han har serverat. Och vilken säsong han har blommat ut. Och då har du en Butchnevich där bredvid som jag saknar lite i mitt Rangers som... Ja, de har öst in mål, de har öst in assist och de gör det riktigt, riktigt, riktigt bra. Jag menar, du har en andra lina till och med Ryan O'Reilly och är det Jordan Kirou? Ja, precis. Ja. Mm. Det är väl målvaktssidan som har varit lite sisådär. Binnington börjar ju jävligt bra, men sen har ju... Jag vet inte, Husso var ju bra ett tag där, men sen på slutet har ju han vacklat lite också. Så att, jag tycker ändå att Massimarum, det är väl 2K målvakter ändå. Det är ju ett målvaktspar som... Alltså ja. Fördelen St. Louis är att man kan förlita sig på bägge, det är ju känslan. Ja, så är det. Men det kan man väl andra sidan säga om Minnesota också. Men man fick ju en Marc-André Fleury från Chicago-organisationen här senast. Och det är ju en målvakt med hög kapacitet och väldigt stabil, samtidigt som man har Talbot nu som en andra keeper som länge gick som första spaden i Minnesota. Så att, är det en fin målvaktsduo i Minnesota också? Ett angenämt problem. Jag tror att det var en riktigt bra värmning. Han har ju mycket rutin med Fleury, så att jag tror det var en bra värmning. Ja, absolut. Ja. Sen får man väl ändå nämna, jag menar,
första kedjan som vi har haft där med Hartman, Kaprizov, Zuccarello och Minnesota. De hittar varandra väldigt bra och jäklar vad fint de spelar ihop. Och absolut. Kaprizov gör lite poäng och mål. Ja, det kan man säga. 108 pinnar på 81 matcher i grundserien. Ja, det är häftigt. Om frågan liksom som var inför säsongen, är han värd den där lönen? För han fick ju ett monsterkontrakt och svar ja, det var han. Absolut. Alla dagar i veckan så som han levererar. Ja. Kul också att en annan kille har fått fart på saken också nu på sistone. Kevin Fiala. Ja, jag skulle precis säga det. Du har glömt att nämna en. Ja. Ja, det kanske är den hetaste spelaren i Minnesota faktiskt just nu. Ja, sista 10-15 i alla fall. Extremt poängfarlig. Ja, men det är väl det här assist som jag tycker talar för Minnesota. Att jag menar, St. Louis, de har bredd och spets, men nu undrar om inte Minnesota har ännu bättre bredd och spets nästan. Alltså, det finns inte en dålig kedja i Minnesota. Och visst, St. Louis är... De har väldigt fina första två i alla fall. Tredje är väl okej. Och sen dippar det av lite mer där jag tycker att Minnesota står upp bättre i kanske en fjärde, tredje line. Mm. Ja, jag är benägen att hålla med om det. Mm. Sen har vi backsidan också, känns ju väldigt trygg i Minnesota. Så känslan jag har är bara att Minnesota kommer över 7 matcher och nöta ner St. Louis. Men jag tror inte att det är... Det är ingen svep vi tittar på här, utan det här kommer bli tufft. Alltså. Det här kommer bli tajt. Det där kan mycket väl gå till 7 matcher, den här serien. Jag utesluter inte det heller, absolut inte. Och ärligt talat hoppas nästan det, för jag tror det kommer vara riktigt, riktigt bra matcher. Ja, frågan är om de är helt slutkörda, om de springer in ett Colorado sen. Liksom. Det kan bli kämpigt. Ja, man får passa på att njuta av den här matchserien helt klart. Jag tittar lite på laget också. Men jag tror inte vi har glömt att nämna någon sån där gubbe. Utan vi har väl nämnt de mest nämnvärda, så att säga. Ja, det tycker jag. Samma sak i Blues. Just Torrey Krug där på backsidan glömde vi kanske ta upp. Han har ju varit otroligt fin den här säsongen också. Är tillbaka från lite skador och sådär. Så att bägge lagen kommer väl in med ganska så skadefria trupper också. Vad jag kan se. Ja, det behöver vara så. Ja, men spännande matcher. Den får ni inte missa och titta på. För jag ska försöka se varje match i alla fall. Och så tar vi den sista matchserien då i Eastern Conference. Och det är ju Edmonton Oilers mot Los Angeles Kings. Och ni ser vart de här bockarna sitter då. De sitter på vänstersidan för Edmonton Oilers. Det är inte kanske jättemycket som talar för Kings här. Eller? Nej, rent krasst nej. Nej. Det är väl kanske att Kings spelar en typ av ishockey som... Ja, men det känns som att det passar Oilers. Alltså... Det passar Oilers med ett lag som är som Kings och Dallas och de här, alltså det är svårt att spela snål ishockey mot sådana lag som Edmonton. Jag tycker bara Kings känns liksom, de är ett gnetagäng liksom, och man ser väl det lite på målskillnaden också, att man kanske inte vinner sina matcher med allt för stor marginal, men man är ändå så där svårbesegrad. Det är ju sällan lätt att bara gå ut och bara slakta liksom Kings, för de spelar ganska tight hockey, men ja. Kollar man powerplay-siffrorna, där ser man ju, tycker jag, att det är ett ganska tydligt problem direkt. 16,1% kommer man inte komma jättelångt med i ett slutspel. Liksom, utan... Ja, de saknar de här riktiga spetsarna i offensiv väg. Ja, alltså det vi sa om Kings inför säsongen, det var ju väl framförallt kanske att Arvidsson in var ett stort liksom, uppåt hopp för dem för att kunna spetsa till lite. Och han har väl ändå varit bra för dem. Sen har man ju Kopitar och Iafallo där som har gjort det bra. Filip Dano var ju jättefint förvärv också. Ja, jajamän. Men ja, det är ju McDavid, Dreisaitl, en Evander Kane som har kommit in också i den här Oilers-organisationen och gjort det bra. Även om han gillar att sitta i utvisningsbåset lite också. Ja, det är ju den biten. Det kan ju inte bara funka för honom. Nej, det har ju blivit ett lyft sedan han kom, det får man ju säga. Ja. Det har ju blivit ännu vassare. Det tillför ju mer. Ja, men jag tänker så här, alltså när man har pratat Oilers så har det alltid varit Dreisaitl och McDavid hela tiden, och att komma till ett lag som Oilers och slå sig in och helt plötsligt börjar man prata om en trio, alltså då är ju Marchant i Boston där pratar man ju om trion liksom, och här helt plötsligt man börjar prata om en trio, det är ganska bra gjort att slå sig in så markant så att man liksom hoppar in och prata som i samma veva som McDavid och Dreisaitl, liksom. Då har man gjort det bra.
Ja, men jag tror han passade, vi pratade väl om det också, att vi trodde att han skulle passa rätt bra i en organisation som Oilers som är väldigt sådär offensivt viktad. Och då får han ju spela den där anfallshockeyn som han gillar liksom. Ja. Ja, och det tyder siffrorna på 39 pinnar på 43 matcher. Ja, det är ju jättestabilt givetvis. Och sen har du Zach Hyman och ett par gubbar till det som täcker upp. Så att forwardgruppen, den kan man ju inte klaga någonting på. Sen är det väl, sen börjar det väl gå ut för kanske lite grann. Ja, inte bara lite kanske. Men alltså, de har sett bättre ut defensivt de sista 10-15 omgångarna tycker jag ändå. Jag tycker det också. Man har en Mike Smith som kommit in i den här säsongen och på slutet och gjort det bra också. Men han är väl han är 40 år nu, målvakten liksom, Mike Smith. Men bidrar mycket med alltså, stabilitet och rutin. Och ser, alltså, han ser nästan ut att vara, jag ska inte säga att han är career high liksom, performance, men han är 40 och gör det jäkligt bra. Liksom. Det ska man ha med sig. Och en stabil målvakt i ett slutspel, det ska man ju absolut inte underskatta, såklart. Han har gjort assist med. Det har han också gjort. Ja, det gillar jag. Ja, det är ingen som har gjort mål än av målvakterna. Nej. Elvis försökte väl, va? Ja. Columbus. Ja, jajamän. Nej, men det blir spännande. Och sen har vi ju liksom Kings här. Och som du nämnde, Anton, det problemet har väl varit just backsidan. Att man har haft så många borta under grundserien. Men ändå har man ju faktiskt tagit sig till ett slutspel. Vilket jag ändå, det tycker jag ändå är imponerande. Med den truppen man har och de skadorna man haft. För att Drew Doughty, Mike Anderson, det var Sean Walker. Det var väl någon gubbe till där som var borta stora delar av säsongen. Och det var ju första 3-4 backarna liksom. Mm. Och ändå är man här. Så att lite karaktär har man ju uppenbarligen visat upp. Ja, framförallt ett bra målvaktspar också där bakom. Mm. Det är lite kul. Det är lite kul för det finns ju ganska stort svensk intresse i Kings. Så att på så sätt så är det ju roligt. Ja, vi har ju Björn Fot och Edler och har ju några gubbar som kanske inte får så mycket spel till. Men Adrian Kempe också får man ju nämna, gör ju en fin säsong. Ja. Arvidsson och... Ja. Grundström kommit in som en breddspelare, tredje, fjärde. Men det, ja, alltså är det inte lite så då kanske att Kings, om de får en bra start på den här matchserien bara, skulle kunna störa ett lag som Oilers som... Oilers har den där pressen på sig, de har en McDavid och Draisaitl som förväntas liksom ta dem långt hela tiden. Då har de Evander Kane som kan tappa humöret, så att får de bara en bra start kanske de kan störa ut dem ändå. Jag utesluter inte i alla fall. Nej, men det ska mycket till. För även om pressen ligger på McDavid och Draisaitl så... De gör alltså oftast bara jobbet och lite mer där till. Jo, det, jag vet inte riktigt vart. Det känns väl kanske som att ska någon favorit falla här på vänstersidan så är det väl kanske Oilers ligger nära till hans ändå för att det är lite sårbart. Men samtidigt, Kings känns inte tillräckligt bra. Nej, jag kan hålla med faktiskt. Det ser lite för tunt ut. Men. Det brukar alltid vara någon skräll varje slutspel, så varför inte? Så är det ju. Ska vi ta oss vidare till Western Conference kanske? Lämna detta vänstra delen av trädet och ta oss hit. Yes. Och då har vi första matchen här som jag tagit fram. Är Florida Panthers mot Washington Capitals. Detta Florida som vann väl President's Trophy, va? Mm. 122 poäng för Colorado. Så att... Ja, de vinner grundserien kan man väl säga, Florida. Ja. Och det är den, vilken offensiv de har, eller? Ja, den är ju... Kolla målskillnaden. 340 mål, vet du. Alltså det är nästan plus 100 i målskillnad. Ja, det är ju helt sjukt. Men kollar man laget också så förstår man ju varför. Det är några spetsiga gubbar där framme. Ja, inte bara spets. Det är riktigt bra djup i offensiven också. Ja, alltså forwardgruppen som helhet är den bästa i NHL. Det är den. Ja. Det är spets, det är bredd, det är allting och den ser sjukt, sjukt bra ut. Sen har vi ju sett tendenser emellanåt i vissa matcher och det har väl blivit bättre den här säsongen, men vi ser det fortfarande med att defensiven kan ibland tendera att vara lite naiv kan jag tycka fortfarande. De har ju fått tvingats göra några sådana här riktiga sjukhusvändningar. De har legat under med 3-4 puck i tredje och så de bara hoppat igång, lagt i den extra växeln som de här bra lagen har och hämtat kapp, vunnit. För det som jag tycker är lite grejen är väl att de har ju det där självförtroendet som man ser att ligger de under med 3-0 och så får de 3-1. Det är, liksom, det är som att man vet du, knäpper på en knapp och så är de påkopplade och då kommer de liksom. Ja, det är inte den där paniken utan de kör sitt spel och över 60 minuter så löser sig oftast. Ja, så Washington har ju onekligen en uppgift framför sig här. Ja, ett Washington med evigt unge och Ovechkin.
Vilken säsong, vilken säsong jag gör, vet du. Det... Ja, över 50 mål igen, liksom. Ja. Mm. Men... Ja, där bakom är det desto tunnare. Ja, visst, du har Bäckström och Kuznetsov och TJ Oshie och så här. Jag ska inte kalla han vad jag höll på att kalla han, men Tom Wilson har jag också där. Ja. Så vi har några, vi har absolut några gubbar i cap som säkerligen kommer kunna göra några mål och störa Florida, men över en match är det på 7 matcher. Jag har väldigt svårt att se Capitals gå segrande ur det här. Väldigt. Jag håller med. Jag tycker nog att procentsiffrorna ligger relativt vettigt till här. Mm, 83,1 här fick jag fram nu. Simulationerna och spelbolagen ligger väl där i krokarna också. Ja, 75 uppåt i alla fall. Ja, tveklöst. Tveklöst. Per ser lite skeptisk ut. Han ser lite skeptisk ut. Va? Ja. Ja. Jag är inte riktigt lika övertygad faktiskt. Jag tycker att Washington, de har så jävla mycket rutin och de är bra på att spela grishockey, alltså jag är inte helt hundra, alltså. Jag tror det kommer bli mycket mycket jämnare. Jag självklart ska Florida vara favoriter, men jag tror det är farligt att underskatta Washingtons rutin och sättet de spelar hockey på. Jag tror det passar Florida ganska illa faktiskt. Det man ska ha med sig, Florida har ju kanske inte den rutinen att ta så långt i slutspel som Washington. Nej. Har. Florida har väl inte tagits förbi första rundan på 30 år typ. Nej. Nej. Något sånt. Jag kommer inte ihåg, det är 30 år kanske. Fel citerad siffra, men det var länge sedan. Alltså, men vi pratar ibland om att vissa lag kan vara lite naiva och jag vet inte om det är att de har sån vass offensiv att det ibland kanske att man har den det löser sig, du vet, lite så. Och jag är inte så säker på att det alltid gör det när man möter sådana lag som Washington. De är, alltså får de en 1-målsledning i Washington så är de är fan bra att spela på den, alltså. Så jag är inte helt hundra på att det kommer bli så enkelt som alla tror, faktiskt. Nej. Så här, det brukar alltid vara någon stor skräll och någon stor flopp, liksom. Och nog kan jag väl hålla med i delvis att det finns liksom lite den där känslan i bakhuvudet att det kanske är en choke på gång, liksom. Det har gått liksom lite för enkelt. Jag får bara lyfta det faktum att vi snackade om att Washington kan skrälla sig vidare från första rundan. Det var ett tag som man snackade om. Förvisso. Men alltså, det handlar ju om såklart hur brutalt bra Florida ändå är. Alltså. Ja. Det finns inte en dålig spelare i den här truppen, liksom. Och målvaktsparet är väl okej. Okay. Framförallt Bobrovsky är väl given första spade. Spencer Knight är väl eventuellt en svaghet då, om det skulle vara så att Bobrovsky har några dåliga dagar på jobbet, vilket han kan ha, för han är lite så humörspelare, kan jag tycka. Och... Ja, jo, men absolut. Och då kan det finnas lite. Kul side note. Att man påverkar sin familj. Min dotter kom hem i förrgår med en Florida hoodie hon hade hittat på sån här second hand, sån här riktig NHL med en allmark. Okej. Med Florida hoodie, och vad fan har du på dig? Det är gött. Ja, Florida Panthers i huset. Nej, men det ska bli spännande att kika lite här på namnen som vi pratar om, men jag tror inte vi har missat nämnt något. Hubro, Barkov, härliga killen med rätt skägg. Mm. Ja, men det var ju faktiskt bra att du tog upp, för det är ju ändå, sen han kom in, alltså Giro från Philadelphia-organisationen har gjort 1000 matcher, tror jag det var. Så det är ju en sån kvalitetsspelare, alltså, som man har adderat till den här truppen. Och då hade där har vi en kille in med som har slutspelsrutin, som vet vad som krävs för att komma långt i ett slutspel. Så jag tror att han kan bidra mycket även utanför isen. Mm. Det tror jag också. Det var en riktigt lyckad värvning faktiskt. Det är klart att de ska vara favoriter. Jag bara tycker att det är lite farligt att underskatta Washington som har den slutspelsrutinen de har. Absolut. Ja. Det är väl som alltid, gäller att få en bra start för dem. För annars tror jag att det är lite likt Colorado-matchen skulle kunna bara rinna på här och gå rätt fort. Alltså. Ja. Nej, det gäller nog att... Det gäller ju att... Att det är på plats. Ja, att det liksom inte är det där. Men vi får se. Det är fantastiska matcher. Så att, ja, det är det. Men vi kanske ska ta oss vidare till nästa fantastiska match då. Ja. Och det är Toronto mot Tampa Bay. Och
Alltså det, jag tycker faktiskt lite synd om Toronto, om jag ska vara helt ärlig. De, ja. 115 poäng säsong, det är väl över expected för dem. Jag tror de, många hade dem till 109-110 poäng inför säsongen. De gör det jättebra, fint powerplay, fint boxplay, fantastisk målskillnad. Och så får man dubbelt regerande Stanley Cup-mästarna i första rundan som belöning för det här. Ja, det vilken matchserie det kommer vara, eller? Ja, herregud. Det här kan bli riktigt sjuk. Det här kan bli riktigt sjuk. Jag vet att Per, han var inte helt överens med min slutsats här med procenten, vinstchansprocenten, 60. Nej, jag tyckte det var lite märkligt att Toronto skulle vara favoriter mot Tampa faktiskt. Jag tycker de har haft alldeles för ojämn nivå, Toronto. Det finns ett riktigt spöke kring Toronto också, första rundan och inte kunna ta sig förbi. Och om det liksom var en liten röst i bakhuvudet där i förra matchen med Florida, att det skulle kunna spöka lite, så här måste det ju, vet du, gå troll, eller vad säger man, osa katt. Ja, lite så, va? Ja, det är, ja. Känslan är att... Och jag hade inte varit jättenöjd som Toronto-fan, det hade inte varit. Nej, men å andra sidan så alltså, skulle de åka ut första rundan här så är det ju ingen skam i det. Det är ingen flopp på det. Nej, alltså, nej, ni har inte varit inne på Twitter och läst Toronto-fans kommentarer. Jo, man... Fan, alltså. Nej, men alltså, det är en sak att åka mot Columbus i fyra raka och sånt. Ja, jo. Nu är det ändå mot tvåfaldiga Stanley Cup-mästarna. Tampa. Ja, men alltså förväntningarna hemma i Toronto, det är skyhögt. Alltså det är nästan så att allt annat än att lyfta bucklan är ett misslyckande. Och ja, åka första rundan, även om det är Tampa på andra sidan. Alltså det... Men så har det alltid varit, oavsett trupp, oavsett hur det går i grundserie. Det är liksom... Ja, det är ju inte... Det är hockeyns mecka. Så är det ju. Ja. Nej, men det är absolut. Och Tampa, de vet ju onekligen vad man behöver göra för att ta sig hela vägen. Dubbelt regerande mästare liksom. Ja. Men det känns nästan onödigt att nämna ordet slutspelsrutin där, va? Ja, nej, men lite så, va. Det är ju helt otroligt vilket lag de ändå har. Ja, det jag tyckte var väl, du sa ju till mig att Campbell var en av de bästa målvakterna i NHL, och jag tyckte väl kanske att nej, jag har inte riktigt hållit med. Jag tycker bästa väl kanske att... är väl kanske att ta i med en, att säga att han är bra. En av de bästa. Jag sa inte bästa. Fram till årsskiftet håller jag nog med om att han var NHLs bästa målvakt. Sen har det gått ner lite. Det håller jag med om, absolut. Det är inte samma. Och där kan ju bli ett problem. För jag menar, Peter Mrazek som andra keeper är kanske inte riktigt killen man kan förlita sig på heller. Liksom. Nej, absolut inte. Så att det kan bli ett problem. För jag menar, tittar man i Tampa-truppen, man har ju... Vasilevski. Ja, men framförallt nu är läget också i Toronto att nu är det väl inte ens Mrazek, utan det är väl Felix Källgren, va, som... Ja, precis. Stämmer bra. Nej, och sen just men, det, jag vet inte, Stamkos, Kucherov, jag vet inte, Point, Edman. Palat, Edman, det är liksom, jag vet inte, jag tycker bara att Tampa borde vara favoriter, men det, jag kanske har fel. Jag håller inte med. Jag tycker Toronto ska kliva in som favoriter. Jag tycker de är vassare. Jag har 60-40 här till Toronto. Det kan väl vara fel, och man kan tycka att det är för mycket. Men, och all historia som finns. Men den här truppen, alltså, man får Matthews, Marner och gubbarna. Tavares är en fin säsong. Du har Nylander. Det här är bara ett otroligt fint hockeylag på alla plan. Och jag tror att de tar de sig bara förbi Tampa, då kan de faktiskt gå hela vägen. För då har man brutit den där, det där spöket. Men vi får se. Det ligger en förbannelse över dem, kan man ju nästan tro. Så att, Det blir spännande. Det blir en jäkla matchserie att kika på framförallt. Ja, absolut. Ja. Absolut. Jag tror Tampa går vidare. Eller? Ja. Jag tror att det är, om jag sett över hela isen, tycker jag att det är ett mer komplett lagbygge. Alltså jag känner lite så här, speltipsen jag kommer skicka med i slutet av den här videon. Alltså det är ingen som kommer vilja rygga mig. Alltså, för jag tror jag går emot konsensus på allting. Alltså. Ja. Men nej, det är som du säger, en otrolig match. Vi får se, det kommer vara jämnt. Liksom. Så är det. Ja. Så. Jaha, vi lämnar den matchserien då och tar oss vidare till Carolina mot Boston. Ska vi byta där? Så. Ja. Mm. Och det här är väl en av de matcherna när jag sa att jag kommer gå emot konsensus lite grann, för att Carolina är väldigt populära ute bland folk. Man ser dem högt upp i tabellen, de vinner mycket matcher och har ett väldigt bra lag. Men jag har ju uppfattningen att Boston är lite undervärderade.
de kommer ju gå på den linjen lite även denna gång. Så jag tror att Boston kanske drar det längre strået här och att det här kommer bli en sjukt, sjukt jämn matchserie för att det är två väldigt bra hockeylag. Onekligen. Men jag är nog inne på samma spår som det faktiskt. Mm. Ja, då får jag vara motvallskärring igen då. Ja, men det får du vara. Du är så välkommen så. Nej, jag vet inte. Man hade ju den bilden av att Calgary var... Men faktum är att Carolina var ju faktiskt de som släppte in minst mål i hela grundserien. Till och med för både Calgary och Rangers. Så att... det känns som ett sånt bra bygge helt enkelt. Vi diskuterade ju lite någon gång, någon stream innan där, att de alltid får jobbet gjort på något vänster. Det ser inte så övertygande ut, men sen står de där med 4-2 vinst eller 3-1 vinst eller vad det nu är liksom. Det är bara, och jag vet inte, sen är det klart, alltså Boston har ju sin trio givetvis som är riktigt vassa, och sen har de ju även bakom där så finns det några lirare som är riktigt bra. Men jag tror att tydligen när du talar om trion så är det ju Bergeron, Pastrnak och Marchand. Nej, men även DeBrusk har ju varit bra och Taylor Hall. Goyle och, ja, precis, Taylor. Så de har ju många bra även bakom. Det är inte bara en kedja längre som producerar. Nej, alltså den där supertrion har man ju faktiskt splittat på under stora delar av säsongen, där Pastrnak har fått kliva ner och köpt med Taylor Hall i en andra kedja. Det kan man tycka har funkat rätt bra. De lär sig finna varandra mer och mer och skapar ju lite mer bredd också, att det inte bara blir så extremt topptungt på den där första kedjan liksom. Mm. Nej, och sen att Ullmark har fått lite mer förtroende med nu är ju kul givetvis, men att man dessutom breddar backsidan genom att ta in Hampus Lindholm. Jättefint nyförvärv får man ju ändå säga. Som breddar upp det ordentligt, och jag tycker verkligen att de har en av ligans bästa backsidor. Alltså Charlie McAvoy är topp, alltså back i NHL. Och Hampus Lindholm är riktigt fin, och du har Matt Grislick och du har Mike Riley. Och... ja, det finns många liksom väldigt fina backar. Det är väl det jag tror någonstans att... Det här kanske är jämnaste matchserien på förhand, tycker jag. Ja, alla matcher. Det känns extremt mycket coin flip över den här. Jättesvårt att liksom ta fram en tydlig favorit. Men jag tror Boston, med den tyngd man har på truppen, de är ganska fysiska, jobbiga att möta. Ja, jag... 51% Boston, 49% Carolina. Ungefär så känner jag. Men som du säger, de har en förmåga att få jobbet gjort, Carolina. Det ska man respektera också. Ja, och sen vet jag inte... Alltså, det är jättesvårt. Alltså, men jag vet inte. Jag tror att Carolina är slutspelets dark horse. Jag tror att de går till final. Alltså de har lagbygget för att göra det liksom. Ja, så är det. Sett till hur oddsen låg innan säsongen, är det en dark horse om det går långt? Jag tänkte säga det. Nej, man, favoriter, va? Ja, nej, det är klart att det inte är, men jag bara såg att de är en av de stora utmanarna, det håller jag ju med. Absolut. Men alltså ta sig till Boston i första runda, ja. Men det är lite samma som tänket kring Toronto var i förra matchserien, att tar de sig förbi den här rundan, då kan de gå hela vägen. Ja, alltså jag tycker ju Boston också, alltså de har ju också ett lagbygge för att ta sig hela vägen faktiskt. Skillnaden kanske som talar lite till favör för Carolina har väl varit målvaktssituationen. 2K målvakt i Boston, sen hade du, jag vet inte vad status är på Andersén där i Carolina-målet, för han har ju varit, gjort en fantastisk säsong skulle sägas. Mm. Ja, verkligen. Och han har ju varit lite skadad. Så. Ja. Men sen är han ju fostrad i Frölunda med, så att... Ja, jag menar det. Bara en sån sak. Nej, men det är en otroligt spännande match att se fram emot, och man kan väl säga så här, jag tycker verkligen det är typ coin flip, och skulle man få över 2,0 på något av lagen att vinna matchen, så oavsett om det är Carolina eller Boston, så tycker jag man kan ta det, för att det är väldigt jämnt, kort och gott. Jaha, vi ska väl ta oss vidare till den sista slutspelsmatchen. Jag sparar det bästa till sist. Mitt New York Rangers mot Pittsburgh Penguins. Också matchserie som, herregud vad det kommer vara bra matcher. Ja, det är så sjuka matcher. Och det är väl, ja, Igor Shesterkin mot Pittsburgh, känns det som. Han gör en sån otrolig säsong.
Så illa är det inte, va? Nej, det är det absolut, det är det absolut inte. Jag ska inte överdriva det. Man har en jättefint lag i Rangers. Man har fått ihop det väldigt bra. Vi pratade om de här en hel del innan säsongen också. Jag var lite skeptisk att man hade tagit in så mycket fysiska spelare. Man gjorde ju sig bland annat av med Buchnevich, vilket gjorde lite ont. Och det gör det fortfarande. Jag hade väl hellre sett honom än Ryan Reeves på isen. Liksom. Men ja, det kan köpa. Faktum är att det som talar för Rangers i den här matchen, tycker jag, det är faktiskt det fysiska ändå. Mm. Och man har några stora, tunga gubbar, och det har inte Pittsburgh i samma utsträckning. Man är lite tunna, lite lätta, och jag tror att där kan man få det riktigt jobbigt mot Rangers. Att det här kommer bli en fysisk match, det kommer göra ont, det kommer smälla mycket, och det är svårt att komma till bra avslut mot Rangers. Och gör man det, ja, då har vi Igor Shesterkin där bak som är svår att få hål på. Så att det här blir också en väldigt jämn matchserie, kort och gott. Men Pittsburgh Penguins, det är inga dussin gubbar. Nej, absolut inte. Man har Crosby, man har Malkin, man har Gensel och Rust som verkligen cementerat sig i en första kedja i Pittsburgh. Dessutom fick man ju Raquel här nu i en andra kedja som jag tycker kompletterar Malkin på ett jättefint sätt. Då har Jeff Carter, då har Kapanen längre ner. Backsidan har ju framförallt dessutom Chris Letang, evigt ung. Ja, men alltså han gör ju också en otrolig säsong. Han är uppe mot den 60 assist den här säsongen igen. Men det är, ja, det är samma gubbar som gjorde det för 10 år sedan för Pittsburgh som fortfarande gör det. Ja, och det är väl både till för- och nackdel kan jag tycka på ett sätt. Alltså det som talar till fördel är ju rutinerna som sagt, men 10 år äldre kroppar bör ju också kännas liksom över ett helt slutspel. Man kan ju tycka det. Crosby, Malkin har varit rätt skadebenägna också, ska man göra med sig. Så att de har ju några nyckelgubbar. Skulle de få skador på dem under slutspelet så kan det bli väldigt jobbigt. För då går det ganska fort neråt liksom, i kvaliteten. Jag tycker att Rangers är mycket mer välbalanserat i sitt bygge. Sätts till bredd och både spelskicklighet och tyngd. Ja. Medan Pittsburgh har kanske högre höjd men också djupare dalar där det inte stämmer. Det får man ju ge Rangers. Det är sällan de gör en genomklappning alltså. Pittsburgh har ändå haft ett på sådana matcher under säsongen där man bara inte kommer upp i nivå. Alltså grejen är också att jag har svängt tillbaka i den här matchen, jag har svängt tillbaka typ varannan dag. Men jag vet inte, alltså grejen är så här, när man tittar på Pittsburgh, så det har varit några gånger med den här säsongen som man har tittat och tänkt så här att oj, nu är Crosby skadad och den, så tror man liksom att nu, och så vinner de med 7-1 liksom. Ja, där i början framförallt var det ju helt... De var dyra att gå emot dem där med alla skador. Ja, och även, men det har varit lite andra sådana matcher också där man liksom... Och så har de bara liksom tuggat på. Så att så jag är helt jävla lost här. Alltså någonstans innerst inne så tror jag att Rangers går vidare. Men jag... Det tror jag just att den här faktorn som man ofta nämner i slutspel, att det är målvakten som fäller avgörandet här. Ja, jag har landat lite i det när jag har tittat på det. Jag har gått mycket på de målvakterna som jag tycker har presterat bäst. Och det är så jag har viktat de jag tror går vidare. Jag menar, de har ligans kanske världens just nu bästa målvakt, Rangers. Så att det är svårt att inte tro på dem också. Du kan nog ta bort det kanske till och med, va? Ja, det kan vi ju. Jag försökte vara diplomatisk. Han är Per och såg andra gånger under säsongen. Men nej, han är helt fantastisk. Men sen ska vi ju inte glömma att nämna liksom de offensiva spetsarna de Rangers ändå har. Men att Panarin, Sibban... Kreider. Kommer till mål. Han är uppe över 50, va? Ja, han är också uppe över 50. Så att Alexis Lafreniere har ju också steppat upp efter slutet och börjat se bättre och bättre ut som den liksom förväntade talang och den förväntade produktionen man kan hoppas på att han ska leverera har ju också börjat gått upp. Så att det finns ju ändå liksom spets i Rangers, men jag är jättekonfunderad i den här matchen också, för att jag svänger också dag till dag ungefär, om jag ska vara med dig. Tar Rangers där till ett väldigt fysiskt och tufft liksom, typ av spel, då tror jag kanske att man kan gå segrande ur det på grund av det. Men blir det en matchserie där man försöker spela lite mer eller tillåter Pittsburgh att spela ut sin hockey lite mer, då är jag rädd att Pittsburgh är lite för skarpa liksom i det offensiva. Ja. Det får inte bli en sån serie. Man spelar Hawaii-hockey och växlar chanser med varann. Nej, men det tror jag inte de kommer göra heller. Och jag tror att, alltså, vrider de armen på mig så säger jag att Rangers går vidare. Ja, men jag köper det. Det är extremt jämnt. Ja.
Så var det. Ja. Det var alla matcher, grabbar. Men vi har lite speltips som vi vill skicka med också innan vi avrundar här. Ja. Ja. Och jag har ju tagit ut några stycken som jag tänkte jag ska ta fram här. Och vi får väl se. Jag vet att ni inte håller med mig fullständigt. Så här har jag valt i alla fall. Och det är Toronto går vidare mot Tampa Bay till 1,88 på Unibet. Det är väl lite utstick faktiskt oddsmässigt också. Så jag ger ju Toronto 60% ungefär. Och därför tycker jag 1,88 är spelbart. Sen har jag jätterespekt för Tampa och det lagbygget de har. Och att Toronto har det spöket som svävar över dem hela tiden över slutspelet. Så vi får väl se, men till 1,88 Toronto med hemmaplansfördelen också. Ska man komma ihåg upp i Kanada? Ja, då tycker jag faktiskt att det är ett okej spel. Sen vet jag inte om hemmaplansfördelen för just Toronto är en fördel i och för sig. Ja, det kan lätt svänga där, va? Kan svänga lätt fort där, men jag tycker faktiskt Toronto ska gå in som favoriter och 1,88 är lite högt för mig. Sen är det, man ska ta i beaktning samtidigt de här fyra spelen jag har tagit fram är... Vi snackar någon procent. Liksom. Det är inte så att det här är tömma bankrullen spel. Utan det är väl lite lågspel nästan allihopa. Men det är svårt att hitta jättebra värde i sådana här matchserier. För att det är väldigt så kalkylerat. Och bolagen är ganska skarpa. Men här tycker jag att det finns lite värde att hämta. Samma sak där. Minnesota går vidare mot St. Louis Blues. Modellen älskar ju Minnesota. De är alldeles för mycket. Men jag tycker att de ska gå in som favoriter. Och en 70 är också där tycker jag lite för. Skulle vilja ha dem ner till kanske en 65 där i krokarna. Per skrik nu. Ja, och så har vi den här sista då, näst sista som ni inte gillar alls. Och det var ju Florida minus 1,5 i matchserien mot Washington till 1,70. Det jag gillar med spelet är att jag tror att får man bara en bra start, då är det här över rätt fort. Alltså. För den bländande offensiven man har, det kan springa på. Men får Washington en bra start på den här matchserien och Florida börjar hänga lite med huvudet och det börjar rosa lite katt, ja men då kanske det inte är så superbra, men det är 1,70 minus 1,5 tycker jag det är bättre. De ska ha stora chanser att spöa Capitals. Ja. Och sen sista där då, Pittsburgh Penguins att gå vidare mot New York Rangers till 2,08 och tycker man att, som jag ungefär, att det här är en 50-50 match då är ju ändå 2,08 lite för högt och därför så blir helt enkelt spelet att Pittsburgh går vidare. 2,0 kanske hade varit korrekt här. Så att, det är ungefär de marginalerna vi jobbar med. Men det är spel som jag ändå tycker är vettigt att ta. Sen vad magkänslan säger och vad jag hoppas på. Det är en annan sak mot vad spelhjärnan skickar med. Så är det. Och sen har vi faktiskt gjort så här också. Vi har tagit ut en varsin Stanley Cup-vinnare. Till aktuella odds just nu då ska sägas. Och jag kan väl avslöja allihopa direkt här så får... Ja, vi kör. Ska vi se vart har jag den där. Så, jag kan börja med Per då. Calgary att vinna Stanley Cup till 9 gånger pengarna. Ja, jag tror överlag på lagen som börjar på C. Skadlig gardering. Jag tror att Calgary kommer... Jag tror att Calgary vinner sin... Western Conference och jag tror att Carolina vinner Eastern Conference så att, och sen tror jag Calgary vinner finalen så att jag kommer spela både Calgary vinna Western Conference det står runt 4 gånger någonstans just för att jag tycker att de bör gå vidare fram till conference-final. Jag tycker de har den enklaste vägen om man får säga så fram till en conference-final och då tycker jag 4 gånger är helt klart spelbart. Sen är det klart att får de Colorado i finalen där så är det klart att det är tufft men jag är inte säker på att Colorado kommer nå fram till conference-finalen. Jag tycker de kommer ha en tuff match i det där, oavsett om de får möta St. Louis eller Minnesota så att jag tycker 4 gånger på Calgary är helt okej att vinna sin conference där. Sen Carolina, ja, jag vet att det är Boston där och sen, men jag tycker också, tar de bara sig förbi Boston, vilket jag tror de gör, så tror jag att det laget som de får möta där kommer från en riktigt tuff matchserie. Jag kommer spela, att Carolina vinner Eastern Conference ger runt 6,57 gånger beroende lite på vart man letar. Jag tycker inte att det kanske är riktigt lika bra spel som att Calgary vinner sin sida, men jag tycker att det kan vara värt en liten chanspeng. Så att, men Calgary blir min slutvinnare i alla fall, hur som helst. 9 gånger pengarna på det, spännande.
Och jag tänker ju inte avvika från temat jag har sagt ända sedan innan säsongen. Och då var det närmare 30 gånger pengarna på Minnesota att vinna Stanley Cup. Nu är det 17 gånger som jag hittat som högsta. Och ja, de har St. Louis i första rundan. Man har sannolikt Colorado i andra rundan. Och det säger väl det mesta. Tar man sig förbi dem dock, då ligger vägen fram till en final lite mer öppen, även om det sannolikt då är kanske Calgary. Ja, det är bara Calgary sen då. Vi förstår ju vägen de har fram. Ja, jag är ju medveten också om att det kommer krävas otroligt mycket. Men det här laget är otroligt bra också. Och ja, man kan ju säga så här också, att slår man St. Louis och sen slår Colorado, alltså man växer ju säkert som lag också för varje som man slår, och lagen som de möter får väl mer och mer respekt för dem också. Jag tycker någonstans också att värvningarna liksom man har gjort inför slutspelet och så här med Fleury bland annat, det visar väl liksom på att man, det här är året man går för det nu liksom. Man har truppen på plats, man spelar en sån pass fin hockey. Vi har ju pratat om det hela säsongen, spelet Minnesota på blå linjen ibland är ju stundtals alltså det bästa förmodligen i hela NHL då. Nej, jag gillar lagbygget, jag gillar allting med det här laget. Jag tror att de kommer gå långt, de kommer ge St. Louis en jäkla match och Colorado en andra runda om de tar sig dit. Så att, du vet vad de har för ordspråk i Minnesota, va? Nej. Varje gång de spottar föds det en ishockeyspelare. Ja, men det är alltså, de älskar sin hockey där uppe, så att det skulle vara stort för dem om de gick hela vägen. Och 17 gånger pengarna, ja det ska mycket till, men jag gillar förutsättningarna ändå, trots den tuffa matchen som väntar. Ja. Ja. Och Anton, du har valt Tampa Bay, ligande Stanley Cup-mästarna gånger två. Ja, vilken skräll, va? Eller? Ja, tredje raka, det hade varit historiskt, va? Det är inte många som har gjort det. Ja, det vore ballt. Ja. Men jag tycker bara att de har gjort det förr. De har vad som krävs. Truppen intakt. Det är ett komplett lagbygge. De har Kucherov i form. De har Stamkos i form. Jag tror de ligger på 20 pinnar på sista 7-8 matcherna. Vardera. Mm. Hedman. Bredd spets. Intakt trupp. De vet vad som krävs. Ja. Tycker att 12 gånger där absolut är värt att testa. Mm. Ja, det går ju emot bara Toronto går vidare lite grann där till 1-8. Det är bara att sätta Kanada i brand först som gäller, sen är gatan öppen. Ja, det lär vi kunna göra, han slår ut dem. Nej, det är alltså, vi har troliga matcher att se fram emot. Det ska bli sjukt kul med slutspelet. Och vi får väl se om vi gör kanske en sån här video varje gång det är dags för en ny runda. Så vi ser lite vad som har hänt och sådär. Det blev en liten ordentlig genomgång här på ungefär en timme. Men vill även bara till er som tittar på det här att det finns ju en prenumerationsknapp där nere här på YouTube. Ni får jättegärna klicka i den och den där klockikonen, så får ni notis när vi släpper nya videos. Så vi kommer börja släppa lite mer videos här på YouTube bland annat. Så gör gärna det och hoppas att ni blev lite klokare på den här genomgången. Jag vet att jag blev det knappt i alla fall. det ska bli otroligt kul. Det är jämnt. Det är häftigt. Ja, skitsamma. Det är många sömlösa. Ja, det är hockeygodis av högsta kvalitet och vi kan väl säga det också att vi kommer ju kanske ha någon lite Twitch då och då också. Vi kommer ju leverera lite spel i varje matchserie och så via på sociala medier och sådär. Så att, absolut. Ja, jajamän. Härligt. Men då säger vi tack och hej för denna gång, så syns vi snart igen. Jajamän.